Linus, någonting när jag tänker på dig som spelare. Du är fenomenal på att täcka puck. Det är nästan som att du väntar in motorn att de ska tackla dig, att de ska kliva på dig i ryggen. Mm. Det stämmer bra. Ja. Jag vill ju ha dem. Kom ihåg i back in the days när jag mötte dig och så här. Mange Johansson var ju extremt svårt att... just med, för han kom inte på en i ryggen. Då var det, man fick kolla vart han var. Ja. Och det var svårare att möta. Nu säger jag för mycket här, men jag vill ju ha en gubbe i ryggen. Jag får ju aldrig hamna så här. Så? Då är jag ju körd. Okay. Det är en dålig position. Men kan jag en meter utanför sargen, om du kommer, då kan jag så och sen välja sida jag går på. Ja, precis. Får jag lite fart från dig också. Det behöver inte vara hårt. Men... Så om du nästan väntar på att jag ska komma ut i full fart här. Ja, och lägger jag så bara. Och så försöker jag skydda. Ja. Sen är så om jag åker här så kommer du med mig här. Och lägger du klubban. Då försöker jag, jag har ju på en klubba. Och så då har jag valmöjligheterna ju vad jag vill. Ja, just det. Men jag försöker hålla mig från sargen så långt. Ja, precis, för du vill inte in till sargen, för där blir du liksom, där kan jag liksom mosa in dig. Kan du komma med en bamsekran där? Ja, exakt. Så det är väl det. Och sen att skapa tid. Vi säger så här, om det blir en puck sådär. Ja. Och så kommer du alltid röra sig och sen suppa upp. Vända. Alltså du använder liksom din kraft som du sätter emot mig för att trycka iväg. Du känner att det blir lite stopp för dig och jag får ju sån fart av det. Jag tänker ändå när du får en gubbe på dig hela tiden, du tappar ju aldrig blicken liksom. Du är hela tiden upp med huvudet. Det gäller att slå sin gubbe där och sen en mot en vill jag lösa själv. Det vill jag bara ha själv. Då vill jag bara att de drar ifrån. Men det här är ju mitt favoritmoment i hockey, så bara åka hålla ifrån en motstånd. Ja, för det är nästan som allmänhetens åker att du hela tiden kontrollerar tempot. Ja, men det är, tycker jag är roligt. Njuter du när du åker runt där med pucken? Ja, nej, jag tycker det är kul. Man får aldrig mjölksyra. Jag bara ser, jag får ju mjölksyra och lita på det. Så jag har byggt en hel karriär på det här spelet och jag vet vad jag... Min matchvikt ska vara för att jag orkar så pass mycket och sådär. Så eller orkar röra för benen. Här har du ju en spelare klängande på dig rätt länge och mycket. Men det är nästan som att du vill att han ska vara där. Du med en arm där ändå. Ja, men jag försöker som... Jag vill ju inte säga alla mina knep, men... Nej. Jag vill ju ha att jag känner som jag sa med Mange Johansson att jag inte... Jag vet att han är där då. Så det är som lättare då att försöka få en fart av honom. Ja, i vändningar då. Ja. Så det är som... jag ska inte säga för mycket. Nej. Någonting jag sett som du är duktig på att utnyttja. Målburen. Ja. Dels för att själv kunna göra... Alltså när du har pucken här. Dels själv så får du ju hela isen här. Mm. Men du får kunna skapa dig själv utrymme i tidigt sked och trycka bort mot... Ja, och sen är det ju också... Målvakten har ju väldiga problem att se pucken vart den är. Ja. Och så kan man få ett instick här bakifrån, då är det ju jättemålchans. Så, men målburen som du sa, jag skalar av den och kommer här. Så vill jag gärna ge dig insidan där, för att komma ingenstans där. Då får jag köpa mig tid. Så där, som jag sa hela tiden, med, köpa sig tid. Du körde ju den här, såg jag, här för någon matchen. Ja. Vad hade du tänkt att göra sen då? Så, för ingen vet vad den är egentligen. Jag har gjort det på träning många gånger. Och just med den här. Precis. Du ställer dig på pucken och så... Ja, jag är ju ingen fan av sorgmål. Så jag vill alltid hitta någon... Utveckla sorgmålet. Det är inte tillräckligt snyggt för dig. Ja, men sorg är ju... Det är för enkelt. Det är för enkelt. Och alla gör ju det. Det är inget svårt.